Hej och välkomna tillbaka till Låt om oss spela Fallout med mig Andreas ifrån Öppet husgruppen. Jag missade faktiskt en sak förra gången, så vi behöver springa tillbaka och greja till det. Jag valde att pilla med den datorn här uppe. Det var helt fel. Det var helt fel dator, kan jag säga. Vilket då leder till att vi måste stå ut med en liten bugg här. Nej. Ja, just det, röda är det som vi kan passera igenom. Det är jag som är helt fel. De här gulgröna här, eller gula vad de nu är, de kan vi inte passera igenom. Ställ till en del. Kommer ni ihåg att de inte syntes förra gången vi spelade in? Finns en anledning till det. Så. Vi behöver helt enkelt... Hej! Jag kan inte gå ditåt. Ah! Det här kan göra saker och ting väldigt, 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 väldigt besvärligt. Kan vi göra någonting med den här? Ja, vi kan tillfälligt stänga av den. Men det här kan vi göra lite lättare. Tillbaka med den. Tillbaka med den, så har jag fler än sån. Nej, vi har en sån där. Så. Jag tror det är den här vi ska pilla med. Vi ska se. You play a game of 21. Ja, vi spelar 21 med datorn. Kan jag göra det igen? Okej, kan vi använda science på den? Ah! Du kan inte deaktivera... Det är det här kraftfältsdatorn. Den enda som inte är låst är då den här Recreational Games Folder. Aha! Jag lyckas vinna i 21. Och det är faktiskt en backdoor in i datorn. Jag får dessutom 800 experience points. Okej. Kan vi nu använda science på den här? Okej. Kraftfältssubsystemet är väl skyddat. Men jag kan stänga av hälften av dem. Det är det bästa du kan göra. Okej. Jag vill... Får nog lägga tillbaka den här först. Jag ska kunna lyckas med det. Jag vill faktiskt försöka använda... radion. På den här. Jag länkar radion till kraftfältskontrollen. Mycket intressant. Nu. Titta här. Nu har vi stängt av alla de här gula. Inte illa. Kan vi slå på dem igen? Vi kan slå dem. Slå på dem. Slå dem. Slå. Så. Härligt. Sådär. Lite point and click adventure för dig. För er. Om man tycker det är kul. Men vi kan inte göra någonting med de här röda. Jag tror vi kan inte stänga av dem på något sätt. Så att det är bara att ta skada. Ska vi spara innan vi går vidare. Ja, den blir bra. Sådär. Och neråt. Vad har vi här? Massa utav supermutanter. Jag tror det är helt fullt med supermutanter här faktiskt. Så att det här kan bli trixigt. Där. Kan gå hit. Spas här. Och växla över där. Öppna dörren. Spring undan. Då ska vi se. Vi kan stiga upp här uppe kanske. Ah, nu kommer de. Nej! Nej, nej, vad har du? Nej! Jesus! Aj! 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 Ut härifrån.
Det var inte trevligt. Det var inte trevligt alls. Det var jättedåligt skulle man kunna säga. Det får du göra. Vi ser vad som händer. De borde komma till mig. Japp. Förhoppningsvis så gör de allihop det. Nu kommer vi inleda hide and seek av delen av spelet. Jag kommer gömma mig på ett hörn och vänta tills de kommer i närheten av mig. För att förhoppningsvis kunna göra så här. Japp. Tada! Oh, level också. Härligt. Nu är det bara att fråga. Är någon idé att lägga någonting här? Vad är det möjligtvis jag skulle behöva lägga på? Science, helt okej. Okay. Repair, helt okej. Speech, ja, det är också helt okej. Okay. Traps kanske? Ja, det tror jag. För jag tror det finns en hel del saker som är massa fällor på framåt över här, så vi ska se. Nu tror jag inte det finns någon som har kvar någon minigun, och den bekymrar mig inte mycket för, kan jag säga. Nej, tillräckligt nära. 4, 1, 2, 3, 4. Två steg till kan jag ta. Nu då? Nej. Då stannar vi där. Ah, kommer den härifrån? Ja, här finns det fler. Oj, oj, oj. Det är helt översvämmat. Mamma mia. Hur många kommer det här egentligen? Nej, det är färdigt nu. Så, jag tar två steg och skjuter. Färfa. Står det? Jo, där står det en till. Han gör ingen skada alls. Ah! Han tyckte att de skulle skjuta. Nu tycker de att de ska skjuta på mig. Upps, upp, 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 upp. Robo Brain Mist. Jag tror inte de har några större problem. Vi tar dem här först. Vad bra. Wee! 77 hitpoints. Så där. Ja, skjuta på dig också samtidigt. Lika bra att ta dig på en gång. Här. Så ja. Blt. Oj, härligt. Där kraschade spelet. Nice. Återkommer när jag har fixat detta. Sådär, tillbaka i samma elände. Vi får se hur det går den här gången. Vi lyckas krascha det en gång till kanske. Kan du vända dig om? Så du kanske ser den, så du kan skjuta. Snälla, låt mig. Jag vill, ah. Nu då, okej, nu kommer du runt. Åh, aj! 15 hitpoints! Inte schysst alltså. Inte schysst alltså. Här kommer nästa. Tjingeling. Men. Vågar du dig fram där? Nej, du vågar inte dig fram där riktigt. Nu då? Nej. Sakta men säkert kommer du. Target acquired. Japp. Nu ja. Nu kan vi skjuta på det. Fräs. Och en gång till. Perfekt. Kan vi avsluta här? Oh, nice. Level igen. Och level så är inte där ska jag vara. Vi gör samma igen. Traps. Så. Spara. Oh, missa! Nej, det gjorde du natt.
naturligtvis inte. Oh. Inte så farligt dock, men nu har du sett mig så nu kan jag stå här och vänta på dig. Och du också. Oh. Perfekt. Nice. Men det kommer ingen härifrån just nu. Det är faktiskt bra. Vi springer ut och skjuter dig. Jag tror vi kan ta det i alla fall. Åh, oh, sådär. Aha, hostile creatures. Okej. Okay. Kommer de här nu då? Nej. Det verkar inte så. Naja. Mm. Perfekt. Okej. Okay. Ja, bra. Då håller vi dem låsta där. Passar mig rätt så bra faktiskt. Ah, nu kommer det jobbiga. Se nu hur många det är här inne. Jesus. Frågan är vi kan gå igenom här. Då får vi nog ta hela upp lite. Nu är min plan att sprinta över hitåt. Wee! Ja, där ser de mig. Fortsätta ditåt. Enough action points. Okej, okay, vi får vänta till nästa gång. Men där inne är det ingenting. Jag vill... Ah, där kommer någon. Intressant. Oj, oj. En in. Får vi se vad vi kan göra här. Framåt lite. Sådär, ja. Nu borde vi kunna ha en ganska så okej position. Vi kan ta oss fram till den här dörren. Så kan vi invänta de här borta. Okej. Kommer de efter mig? Jag inväntar dem. En i taget bara. Ah, hej hej! Mycket bra. Ah, nu vaknade den till liv också där nere. Ja, ja. The more the merrier. Här kom ni. Du får gå runt här först. Aj! Tjena, tjena! Hur man utnyttjar AI till sin fördel i ett spel. Nej, lite lektion i det skulle jag vilja säga. Well, who is stupid enough to anger us? Who is stupid enough to follow me, I would ask. Sådär, ska vi se. Hej, hej! Ah, du överlevde. Aj då. Pff, oh, 26 hit points. Det är ont. Men, det är också ont. Huh. Hela upp lite. Ska vi spendera lite tid här faktiskt och rota runt vad som finns. Det är en Gatling-laser tror jag. Är det?
Jep. Oj. Men vi plockar upp och ser vad som finns i de här skåpen först. Lite sådana prylar, ingenting vi behöver just nu. Absolut. Det där lär vi behöva. Här då. Super Stimpaks. Finns en rolig detalj med Super Stimpaks. Ska jag se om jag kan visa det någon gång. Bara för skojs skull. Sådana vill jag ha. Det är jättebra. Det behöver vi ha till mitt lilla vapen. Så. Har vi någonting här uppe? Ja, det är ett skåp, ser jag. Jag tror inte man kan göra någonting med de här datorerna, så att jag hoppar helt enkelt över dem. Där, skåpet öppnade. Mer Stimpaks. Mycket bra. Thank you. Så, hit nu. Och så, får jag ner. De är väldigt mycket där. Jag har fördel av att försöka plocka dem från det hållet. Ja, det har jag faktiskt. Så att vi tar lite skada där. Sen så använder vi den här. För att göra så. Sen går vi ner här. Då ska vi se. Tjena. Hej. Okej, inte än. Men nu. Lysande. Då ska vi se. Vi går tillbaka här får vi se. Nu kommer de. Kanske en i taget dock. Jag kommer runt ett hörn innan du kommer dit i alla fall. Så in bakom det här hörnet. Här. Där. Vänder mig om, så. Så får de komma till mig. Och du ska gå ditåt, okej, det kan bli intressant. Nej, du ångrar dig, kom hitåt i alla fall. Mycket bra. Kom runt hörnet, perfekt. Ja. Human weapons can't harm me. Vilken tur att jag har en alien weapon. Känn dig blåst. Arrgh. Så ja. Perfekt. Ja. Så där tror jag vi kan spara igen. Mycket bra. Så där. Vidare. Det är 1, 2, 3 kvar, va? Så bra ut. Så finns det ett rum där också. Jag tror det brukar finnas några där inne. Men de här tror vi kan klara. Jag tror han där kan ha en... Det är tomt där. Beroende lite på ibland hur man... Alltså, spelet kan vara lite konstigt. Jag tror ärligt talat att det är lite buggigt. För helt plötsligt så... Nej. Helt plötsligt så... Nu går vi bakom sängen här får vi se om de kan lura dem hitåt. Så finns det folk här inne. Och går man väck ifrån den här stället. Och du skjuter där. Oh Jesus. Arg. Mycket. Oh, 15 hit points. Hej och hå. Lämnar man det här stället och kanske går ner igen. Eller upp igen menar jag. Så kan... helt plötsligt fienden resetta faktiskt. Flytta på sig. Och det är lite så här halvnästig. För det känns mycket jobbigare då. Ja men det här. Nu är det lugnt. Nu har inte du mycket att hämta här kan jag säga. Nej. Vi gör så. Dörn. Nu då. Mycket bättre. Sådär. Ja, vad härligt. Nå,
intressant här. Microfusion cell, de vill jag ha. Ah, jag har, kan inte bära mer. Vad ska jag dumpa då? Alltså jag använder dem knappt alls mer. Ja, jag kommer använda dem sen, men jag har så jag kan plocka upp mer sånt. Vad har vi i den här lådan? Pengar, det kan vi alltid ta. Där, dumpa dem. Där, antidote. Ah, dumpa det här också. Jag tror inte jag kommer använda de här. Granater, jag dumpar dem. Använder dem inte. Den dumpar jag inte. De dumpar jag. Behöver jag verkligen inte ha med mig. Sådana blir däremot väldigt viktiga i Fallout 2. Som vi kanske kommer få se någon gång, vad vet jag. Sådär kanske. Microfusion cells vill jag plocka upp. Där var de. Lysande. Fast fler? Ja. Där. Där. Ja. Ah, det var väl det ungefär. Vad har de på sig då? Nej. En raketlauncher. Det vill jag inte ha. Vi går igenom alla prylar här först så vi ser. Vad som finns. Sån kan vi faktiskt plocka på oss. De kan vara nyttiga att ha med. Om ifall det kommer fler robotar. Ja, ah, pengar. Ja visst, självklart. Och steampacks. Då ska vi se. Jag kommer inte riktigt ihåg hur lång tid jag spelade innan det kraschade, men jag tror det var typ ungefär 5 minuter. Granater är meningslöst just nu. Om jag hade koncentrerat mig på en karaktär som just var väldigt, väldigt duktig på att kasta saker och melee och sånt här, det hade varit intressant att göra en sån. Jag ska nog göra det någon gång. Fallout 2 kanske. Om jag kommer att spela Fallout 2. Just nu verkar det som att det faktiskt slutar med åt Baldur's Gate. Men det är ett betydligt längre spel än det här. Och ja, jag kan det dock innan utan, ungefär som det här spelet. Så ja, det är inte omöjligt att jag spelar det. Jag vet inte riktigt än. Sista stället att loota här. Sen ska vi försöka bryta oss in i det rummet där. Jag tror nämligen det är låst här borta. Fallout 2 kanske var kul. Just med en sån heavy hitter och... Ja, locked. Nej, ja, vi låste upp. Just med en heavy hitter och någon som kan kasta saker väldigt bra. Det hade varit intressant. Samla på sig granater och sånt där, sånt som man normalt inte alls använder. Det är lite lockande också. Baldur's Gate, ja. Funderar på att spela en... Jag ska börja med att säga så här. Baldur's Gate. Den, jag har både gamla versionen, originalskiven och allting. De plockar jag på mig om jag kan. Det gick bra. Sen har jag då Baldur's Gate Enhanced Edition som kom ut för ett tag sedan. Enhanced Edition är... Det är i grund och botten så här att man kör... De har kört... Baldur's Gate 2-maskinen, eller enginen kan man väl kalla det då. Och sen så har man lagt på själva Baldur's Gate gamla spelet på det. Förbättrat en hel del, och nu har vi massor av sådana här microfusion cells. It's gonna be so fun. Vi kan knappt behöver... Nej, jag måste ha alla. Strunt i dem. Ge mig allt. Hur kan ni... Vad har jag sådana för? Så är helt fel. Jag måste ha tagit fel. Small energy cells. Jag plockar upp Don. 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 Kom igen. Hur många kan jag ta? Vad är det stopp? Jag kan springa förbi de här. Nej, där var det stopp. Ska jag dumpa då? Dumpa dig. Får jag ta resten då? Nej. Allt annat vill jag göra. Strunt i de 80 då. Jag kommer klara mig ändå. Jag är rätt säker på det. Jo. Och sen så har man då lagt på alla de här egentligen fan-based patcharna kan man säga. Och lite till. Titta, här är ännu fler. Men. Jag skulle verkligen vilja haft den här. Blä. Men ja, strunt samma.
och fixat alla bugfix, allting på, plus lite extra material, ett par nya NPC:er, lite nya quests och så här. Och för övrigt jäkligt härligt spelbart spel, kan jag säga. Det är fortfarande en av de spel som jag tycker har bland de bästa storylinesen. Precis som Fallout. Och vi kan gå det här hållet förresten, slipper vi gå in och den. Som sagt, det är ett jäkla bra spel. Så det. Och jag hade då tänkt att spela en av de nya klasserna som man kan spela i det spelet. Nämligen en monk. För det har jag aldrig spelat tidigare. Normalt sett så skulle jag vilja välja en av de här mer klassiska karaktärsklasserna. Eftersom det är baserat på Advanced Dungeons and Dragons. Men jag har ärligt nästan spelat det spelet alldeles för mycket. Och spelat i princip alla klasser. Så ja, vi får se helt enkelt. Level 3, vi har inte så väldigt mycket kvar här. Där har vi två elaka snubbar som vi måste ta oss förbi. Ta och sug i oss en liten stimpack först. Ladda upp den. Spara. Så länge man är på de här sidan utav... Ah, nu såg de mig. Aj! Genom. Och in i hörnet. Så. Kommer de till mig istället. Hej, hej. Oh, det var en till där som gömde sig bakom. Aj! Oh, det är ont. Som tur är så gör även det ont. På dem. Hejå. Som sagt, monk i så fall. Och då kan vi snacka om någon som är heavy hitter och inte förlitar sig på vapen så mycket. Det skulle vara lite spännande faktiskt att spela det. Vi får se. Vi får se hur jag gör. Det var en dörr. Mm. Är den låst? Nej, det var det inte. Vi här inne då? Några footlockers på golvet? Nej. Här var något skåp på något slag. Vad har vi här? Ingenting! Nice. Ska vi hitåt då? Nu tror jag... Det här är ju... you sense a trap near. Okej. Okay. Väldigt försiktigt. Nu tror jag... Det var bra att vi valde att ta lite extra skill and traps. För det betyder att vi undvek alla fällor där. Hej! Tjena! Oh, jag hatar de här energivapnen. Dit in. Hej! Fräs! Oh, missa! Den sitter ju fint. Den satt mycket, mycket bättre dock. Okej. Ta och spara här. Jag kan ta oss ena fram hit så kan vi ta nästa nivå nästa omgång. So, a human. This is very interesting. You will come with me to the lieutenant. Or you will perish right here. Aldrig! Oh, you are going to die. Jag skulle tro det. Hej och Jesus. Låt dem oss använda vår action points till att hoppa in här och hela upp oss lite så vi inte döden dör. Så. Nej, det blir bra. Alla de skjuter. 7 hitpoints, säger jag. Trevligt. Hej, här är en människa. Stor tid, du dödade honom. Jag är ledsen. Jag visste inte att han betydde så mycket för dig.
Han var min älskare. Han var min bästa vän. Jag kan inte förstå att du gjorde så mot honom. Oops. Jag ber återigen om ursäkt. Hur skulle jag kunna veta att han betyder så mycket för dig? Se på honom. Han är ju en mutant. Han var en människa. Det enda sättet han kunde överleva, det var genom att bli doppad. Du dödar honom. Den här härlig. Oh, this is one guy for my kill counter. Nej, det är riktigt. Förlåt. Du behövde inte. Låt mig vara. Okej, Sarah. Jag är ledsen. Har du något loot? Nej, det här runt. Jag tror jag står inte de andra runt också. Jag tror inte det finns någonting där. Så där! Jag tror det får bli allt den här gången. För nästa gång ska vi nämligen ner till nästa level. That's gonna be fun. Nästa level. Sista leveln. I det här spelet. I den här militärbasen ska jag säga. Det finns lite till att göra på ett helt annat ställe. Men till dess, ha det så bra. Vi syns och hörs. Hej! Jag är fortfarande ledsen. Sorry!